du kom sen i mot lov. Frälsare mun vill det vera. Jag vill konst och få att visa väl. Mina skolda en krans. Du tacksat det. Du är superkrävande. Nu du är stöd ur den där. Gode sätten namn tur. Jag vill konst och få att visa väl. Mina skolda en krans. Du tacksat det. Du är superkrävande. Nu du är stöd ur den där. Gode sätten namn tur. Og deilig tid som kommet nå her, av min møte. Som det sier sikkert, så har vi flere ung som fra et eller annet land, og det deilig til at vi halte av faktisk det her var ungdomssamfunnsstevne, bare nå her, men også i kveld. Det har vært et møte klokken 6 i kveld, her i salen. Her det unge også kommer at ha arbeid, som det også har i det nekv. Og i det får vi at høre en sånn bådskap, at han har vi det var Sunche Nakra Sanchez og til fra Mattias Rajani Siskasen. Og så en tala i bøttene, da de unge fer i sundagsskolen, til bøttene fra sundagsskolen, til Johan Petersen. Han kommer at ta seg om evne som har vært i alle disse dagene som har vært trofeste. Ja, som det sier av skrånene, så det vittnesbord og tala fra Levi av Teinon, og vittnesbord fra Edvard i kveld av møtene. Vi lägger lyga lötna i Herrans händer. Himmels Herre, vi tackar dig för nöjderna. Tack för att dessa unga och bötten som kommit och be om att du vill vara vid Taimon och sikna sundagsskolalärarna att du ger Taimon år från här. Att det är tutt år som vi pratika. Ösni här med lockon. Ger du Taimon år som skulle ha vittnesbord eller skulle tala. Och lät ösni sank okkara vara en tillbjörn till Lägger så allt i tunna händer, dessa löto, och i Jesu namn. Amen. Så gör så väl vi är. Inte tvärsanger Mattias kommer upp. Öttast inte är vitt här. Och det är välkomna resa att dyka upp. Öttast inte är vitt här. Vär inte motfallen ner till en gå. En styrka hjälpet här och haltet här uppe. Vi må nära till säsong. Öttast inte är vitt här. Vär inte motfallen ner till en gå. En styrka hjälpet här och haltet här uppe. Vi må nära till säsong. Onkel du är radur. Men godan tja mer. Och mig själv och ett tåre. Vajde god tja mer. Jag var på i en rättliga sior. Bever mig ligger i hans hand. Jag kommer där var jag stod för en tumma. Vajde god tja mer.
sangur hever jóma, allt etter allt, en sangur til byan til vårs land. Og ödlu jontan jinko, og för en sal utrur, syngu javer låsang til Guds land. Tutt navn ditt högsta, tutt navn ditt största, tutt navn iver ödlon för tråna, för större, för svann, första sätet, tutt navn iver ödlon engagerar håll. Heila vår skapar världskoncher. Heila vår allters likt och ro. Heila vår halvor och över. Och ärst och fyra given och salver tjäfteles, så syngu jäver lovsang till Guds namn. Och gånger tro i frase och fylgjes honom vid, så syngu jäver lovsang till Guds namn. Syngu jäver lovsang till Guds namn, engagerar håll. Heila vår skapar världskoncher. Heila vår allters likt och ro. Heila vår halvor och över. För du syngur håll. Heila vår till vår konga kom. Heila vår du och jag berörs. Heila vår halvor och över. Tutt navn ditt högsta, tutt navn ditt största, tutt navn iver ödlon för tråna, för större, för svann, första sätet, tutt navn iver ödlon tutt navn ditt högsta, tutt
dit. God dagen. Jeg heter Mathias Rajansiskasen, og jeg skal bære en vitsspor fram for tikkun, og jeg har vi ho at bare bære min vitsspor etla her mitt liv, og hvordan kom til herran, og hvordan han er vi trofast i drøkna som mitt liv, som evne jeg snir trofeste. Og jeg min foreldre er føringer, og pappa min arbeid nok i Åsland, så jeg er født i Ånglandet, og vi flyttet så til Amerika etter 18 og her bor vi til i verden 90 år, og vi tar tryggvande, så jeg ble frelster som unger, gengi utfra til at jeg minnes ikke når jeg ble frelster. Og vi gikk en samkommet i Amerika, men alltså tar man vara onkel så eller kvarsvalt hej snäga alltså personligt förhåll som så alltså I minns bara så söner som mamma fortalt mer och jag kände Jesus som eller jag visste Jesus var till som ganska negativt och ganska vita att det kan länka upp som öde så existerar jag. Men jag har inte förhåll samvis när länka upp det han är ju dejer och harven talas inte samma mat som jag har Jesus eller vi god att jag visste att Jesus hej vill till. Men det var så morgon det var bara jag vet han var där och jag vet han är frälst med. Men skilt allt tror att det var helt av var frälst. Jag minns säga att mamma alltså hvis Jesus frälst att han hemmen och I är torst. Kan det vara ett någon här kvir så sint en till hvis han dör för synden av Jakob alltså kvir så sint en huxa I ett vars hvis han dör för synden av ta och så tas vi synden alltså kan det mening så han dör för Jakob huxa jag alltid. Men så tar vi flott till förr så minns jag Jack runt och säger till det Lars det år frälstor är bara horsa skrev så jag säger ja är frälskar vi folk till att ta som är helt är dot för så vi ska frälsa på det vi ska frälskar betyder så jag säger bara ta och halsnagar skilt gör det kan det säga men så sa det ens lärt jag frälstor betyder vi bjärkar till det som år betyder och ta fäta I kvart det innebär Arren så hej henne chickfin att jag har bra det att god han var till och Sean det var som ett batten Sean Hever men så lärde jag att tutningen var ut att jag vet faktiskt bjärka I undan omkring och till vi det bjärka I undan och allvarligt här som vi faktiskt vi har förtjänt och värjen till vi har vi har förtjänt att vi lärde dejan vi har förtjänt att finna straff för det som vi har gjort. Det är så speciellt en och för så sagst du att jag har gjort också skall. Vi är inte perfekt. Det har vi att kunna rumma. Och här också som failar. Men ta god perfekter så har han en standard som piver och han är fullkommen så att vi kunde inte narskast godet till han är så höjlaver. Tog måste han ge också så vi kunde komma narskast han tattar. Och det var att så vi kunde vara utkladd Jesus levde ett perfekt liv. Det kommer vi så ta av om vi väljer att trycka av Jesus. Och tryck egentligen mest bara allt. Jag har allt att det som man gör det. Det är inte värst i sig själv, det är det inte. Men ja, så tar jag växt upp så blir jag sån att fyljas vid en folk som tog stringflosjen jammer och det var satt I tryckande folk. Det var folk som levde ett vanligt liv och ville bara hålla stått lite eller bara göra som mest på sjur. Och det blir också göra ting som inte var okej, som inte var gjort an. Och jag fyllde bara till att jag känner göra. Men så blev viner vi folk som faktiskt var tryckvande. Helt inte att vi gav oss inne, det var som om de var så gav helt men de håller med att möta och vi blir mer och mer så att jag allvaran var just nu. Och jag en också skeptisk typ I halvt jag själv så då var det spårning vi tänker om och vet om det faktiskt passar lite. Och ta sig någon spårning vi kvart moingen lönen. Hur vi till? Hur existerar vi? Det bara till vi kommer till vildalig här och gänga här och skulle få kom familj och barn ha det stort lite och så dodge en dag in. Det moingen det här det inte. Och så blir jag så spårning vi torst. Men det är en mening. Alltså det är logiskt, det är rationellt att vi bara existerar och så får vi det följna och allt kommer ur onkon som det säger som voicen vi kanske vill läsa på. Det är mening.
Och vi kom så fram och nej, det kan inte mening. Inte någon höjme, inte någon höjla kan ta det som sagt. Och ta man kan säga inre mig att Gud han var till sånt som är hej längst just som onkel. Och jag knappt det är allt mitt liv jag ser ganska touch yarn sen det befräster. Jag vet inte när det befräster. Nu Jan. Så han var trofast. Han är väl sist för att jag kom efter till han så. Och så jag har ju en man kan säga ganska truschar efter min liv. Och typ bara ha allt att han trofast resten av vännen till att jag kan inte torst. Jan det kan hända i en liv. Men det må bara ha allt att han vet vad han gör. Han har nattlan vid Jakob och nöd. Så här är nu trofast och han hälsen lyfte. Vi bara ha allt att han gör det. Så det är en som ber om oss, från oss. Ja, amen. Ja, tack för Mattias. Det är fantastiskt att veta att vi har en trofast han god och att han är vid oss resten av livet tar vi det till mot honom. Så det är väldigt gott ämne till detta vikskifte som är värre. Han tror att man så väl. Vi förresten du ska inte stora. Och till det välkomna läsa att du kan upp på det. Du ska inte sura och inte östas nej. Våner fyra framman, God känner tuna lej. Du är vine Jesus, förstår att du ska kan. Och du hjärsta bråten, tack alla bästa han. Det beina det ska segra, och nå himmels tron. Väder kan komma av mig väl, mot liv är röjg och sång. Komma sorger runt er, som bliva ner till. Switcha bäst och vinner, och kallar lysa sig. Ta minst till vin i Jesus, försvar han torska kan. Och du hjärsta bråten, tack alla bästa han. Beina det ska segra, och nå himmels tron. Väder kan komma med väl, och liv är röjg och sång. Beina det ska segra, och nå himmels tron. Väder kan komma med väl, och liv är röjg och sång. Ja, nu är det så läs att böttene färre i sundagsskolan och det som är syndre arbets ut det, så allt färre ner under, men tid som gänga i 5. och satta flotje, tid färre beinleis upp i sundagsskolehullene. Det vill säga att de som är i 5. og satta flotje, de färre upp på, beinleis ut sundagsskolehullene, og kjente flokker, tid færre østene beinleis. Alt hine i sundagsskolan, tid færre ner under, at synja saman. Og ja, tid kunne færre nå. Og så hadde vi synja en sang, og en Johan kommer opp at tala til lokkara. Og det foreldre som nå færre i sundagsskolan, og da bøtten er færre i sundagsskolan, så er det mer enn hjertelig velkommen opp at der. Da bilar ikke om Johanne begynner å tala. Det kan også komme sin fra. Du
Tid är välkomna att komma och säga till honom på framme. Det är nog stöpt nu att bötten ungefär. Ja, god dag Samuel. Stämmer för jag får upp. Jag ska inte säga god morgon. Ta klar det. Och det var gott att vi är väldigt idéer. Vi har haft ungdomsstövne. Vi säger som om att ja, det är de unga som har haft stövne och skiba fyra och vi är otroligt rösk och det har förstått lite av vi är här samma vid hemma och så det och jag hade så intressant att jag valt det här ävne trofaste så gott gammaldags ävne gott att vita att det inte för en mota än och det är något som eisen upptäcker ungdom det hade ju rulla och havers det vi trofast och ävne eller till verserna som har varit i beskrift brukt till iveskrift är ju Hebreerbrevet kapitel 2. Det som jag också att snacka syndrom i morgon. Men jag må säga som jag också om heter vi trofäste. Heter evne eller hendan egenleikan som vi skjønner nek vidtgjør i Bibelen og en egenleik som vi generellt virusmeta og metalliga högt. Så har vi hårt att undervita som Jakob Olsen säger i höstkvältet han talar eller hej en tanke till de unge till och med jag tar först att kanske snacka om hendan egenleikan och det är ofta en näka som man visar i verset och som Jakob och det är antingen häver man till eller häver man till inte antingen är man trofaster eller är man till inte så det kanske synd tar först att snacka om men här vägen så alltid är att vår Guds Bibeln hon minner oss om först och främst att trofast Guds och Jesus är och härnast om att vi som fyllde honom skulle visas att vara trofast. Det är som Mattias säger, det är ett livsprojekt att göra det. Men då måste väl säga heter hotaget eller heter årtaget 26 och ofta när kommer här i årene till mån här som han som skriver i årtaget säger så där många är det som ropar harst för karlaka syn men kvar finner trofastan man. Och det är att det är ganska nämnt att sia, nämnt att sitta åra, nämnt att repa om, men tar det kommer till att utdöna det och tar det kommer till att visa det, så är det strax värre. Bland annat tror jag trofaste är inte något som man kan bara visa här och nu, det är något som visar sig över tog. Och men då också väl han formuleringen som är ute i engelska NIV-bibeln om akkurat detta här årafettlet eller årataget. Many will say they are loyal friends, but who can find one who is truly reliable? Och här är det vinskapet. Nek de kunne påstanda. Bredja sig av att de är trofaste vinner, men hur finner verkligen en trofast vin? Också jag vet som sitter här. Här var onkran som har visst sig över trofaster i okra löve. Och de är kanske inte så medalja nekv. Och jag är om det kommer självån till vi att röjnest är trofaster. Och i samkomne och i fyrt hem och människor som är samma vi. Och jag också läser sig verserna som då är jättla klarade vi till. Kan man få det på här? Ordentligt sätter det on the spot. Hvis inte så är det i ordan. Så är det dåligt skilt. Nej, nej. Skulle jättla säga det vitt men glömt. Att så, tar man snack på det. Vi blir bland tutje. Nujjan, blir bra medalja avhåverst brev. Olja kan man säga kompakt och öden kontexter och substanser och i Hebreerbrevet och mot ändan så kommer så versen här att han har att fundamentet är väl och väl som stappa och stoa så kommer han virka som han löser sin domara för påsbanten och åren blev sin domara frui tar han säger det här verserna i Hebreerbrevet 2 låt dem bara börja vid 9. Här som man säger vi till att vi nu bröver och i blå Jesus har haft dyrviga för in och i halvdomen som han vukte och nutjan och levande ved till jöknon forhänge till hållt hansara. Och vi till att vi tar var stora präst över huset Guds
Och så kommer jag i versen här. Så lät jag kon stå jag fram vid sonnon hjärsta och i fotlare troar vi så vi görston och rensa er fra ringare samviske och lika med i två er vid regn och vattne. Lät jag kon halda avvitsljande fast vid jotting vånar okkara ty han trofaster som gav lyfte. Lät jag kon geva gate kvar etter öron så vi få kvann annan att bränna i karlaga och i gåen verskon. Och ikke geva upp het att komma samman kvar vi annan så läsnar som sier er tja sommon men amena kvar annan så mycket meira som vi suttja eller som tid suttja är att dävren narskast. Och ölja gå och uppmuntrande och etjande vers till okon tryggvande. Men det som jag har börjat inte vi till det i kvar omstövon och i kvar kontext i versen vi skriver i. Det har alltid givit upp att det meira döpt och ger det upp att det meira siant om man kan se det så läsnar. Och det skriva till jötar och det så vi det jag Hebreerbrevet och i nekvar mynter och inför stegen kan man säga koncepter vara brukt som jötarna har varit känt väl och vilja och heter så förvände jötar som har varit tidigt vid trunne och är färna borster ur jötadomnen och till att fyljas vi efter Jesus till kristendom. Där blev kristner och är liksom färna borster från nökron och till något annat. Och så tar vi det som läser om det att omstövna inte bara varit här att det finns ju i en nutjare stöv kan man säga. Och så läser vi det eisen att det ser här götaner är utfyr hörun ätsöknon. Och det är inte men jag vet att det är specifikt vad jag säger ätsöknar är det. Det är nog så generellt men det är vera sett i fänghuset. Det är vera spotta i och hoa i och utfryst från samfunnet. Och det ser ut som att det är romversk och ätsök från myndelaiknon. Men eisen från att här medmänniskan, familjen, samfunnet och så vidare som åtte kanske vara att här så är här är det eisen lugg som ätsökt kanske upp på en sån mera raffinera igen eller sociala matan vi att det är ute i hus och så vidare. Och den eva tror är att dessa folk är färden borster ur jötadomnon och det är andra som själva det har virus med det ölja högt och sätta som ett ölja störst svik är att det ser tryckvande är färden fra tog som värt här ta alla käraste för det tar att tryck och det som det var uppvuxen vi. Så det var i rättliga trångskån kan man säga och i ölja torrföron omstånd. Och det som det är så frestaste av som vi läser i jöknen bäge bokstavliga och mittellinjerna i Hebreerbrevet det var enda frestingen lät jag bara antingen halda låan profil lät jag kon inte utmärka och så näck som tryckvante lät jag kon inte skunas på sjur så när vi kunde släppa undan hesar i sökt och kvar vi vid bara för åter och i det så vi känt och åter och göra dem åter att offra och lugga som antingen tacka det akon men stadväck har ta trunna av Kristus eller bara puraste färra borste fra och färra åter till det gamla. Och det är lugga som det som det i Hebreerbrevet standa i och vi kunde kanske säga hur är det så men faktiskt att inte nu tack för det då. Men det ger gå mening och det är inte bara det som det har stått i. Och det som så att han som skriver detta han understryker och som vi där vita från ärsan i skriften det är att det är moner och de som känner Jesus, de som är fylgjer hans herre och hinne. Och vi släpper inte undan det som kontrasten om. Vi släpper inte undan att suttjast och det eier det vera så att det sast akon här är ett eller annat vi hässon och häsare. Till dömes ständigt det Rombraun 12 och ber tekniskt att som händan öld nej vi är omskapt vi entonutjan sinnestyckare så det kan röjna vad vilja gå se till goa domliga och fullkomna. Och i Efesierbrevet kapitel 2 lyser han den här kontrasten och här är det mynter som deje och liv och myskor och ljus och man kan se att här ultimativa kontraster som man kan finna är i mittlen och när vi kommer att känna Jesus och att han har vid blivit hans herre. Det är den ultimativa kontrasten kan man säga och jag själva
Og det kan ikke annet enn suttjast eisene, tar vi komma samman vid timon som ikke hava så mye avskånd som vi. Og det er ikke for å ta seg nye av nekran, eller å si at vi er bedre enn nekker annar, i behøver ikke så, men det er en kontrast til middelen en som hever Jesus som Herre, og en som ikke hever til, eller ta åttet av er. Og til dere som ikke i Hebreabrevnen, at la dere slippe undan hæsson. Og her er det han som skriver Hebreabrev, vi vet ikke 100% hvor det er, til nekka spekulasjoner om det, det skal ikke færre døy, men han skriver at det kunne ikke færre atter til det gamla. Det kunne ikke færre atter til jødadommen, tog at det vita jo bedre enn det. Og så fer han inn og snakkar om hvordan Jesus Kristus er større enn profetene, som det er virket så høyt. Han er større enn englene, han er større enn Moses, han er større enn tradisjonene, han er større enn offrene, han er større enn prestene, han er enda større enn høvespresteren, og enda Melkisedek, som er den mystiske personen vi leser om i Gamla testamentet. Jesus er større enn halvdommeren, og han oppfyller ødlyftene og ødprofetiene, og han er han som halvdommeren, og prestaskaperen, og offrene, og tradisjonene, og alt er en mynd på. Og han lukker som legger grunnene, og det er veldig hodtakende å lese disse første kapitlene i Hebreabrevnen, og til her var det sånn Ivar Gjørst. Hvis ikke så vil vi med at det kan gjøre det her. Her som han lukker som pensler ut, hvordan alt hunger sammen, og fra fotnare tøy, og alle min frem etter, og alle disse personene som disse jøtene så som jeg opp til, og alt det som vært hjemme så dørre barst, alt peker jeg frem imot Jesus Kristus som var født og som levde og som døde. Og til dømes leser vi det Hebreabrevn kapittel 2, vers 9, men han som stod at var gjør det lakre enn englene, Jesus, han sutja vidt, for til at han lei deian, kryntan vid ord og heiere, så han av nøye Guds skal hava smakka deian for jødl. Han viser av et her, at utan Jesus så var vi ikke. Utan Jesus så høtte vi ikke. Og det er som om man skriver i veivalg til at det er jo i dyras nei, men alternativet er ikke å føre atter til det som det kommer fra. Og ikke bare kan man si at oppfyllde Jesus tar deg paragrafene og lovene og så videre, men han er nek mer enn det. Og så versene som råkner vi at nek var kunne hava øyla kær, og i Hebreabrevn kapittel 4, vers 14-16, her som Jesus er mer enn bare han som bjerker okken, han er til, og jeg har hørt om det i det, og det er underfullt og fantastisk, at så at vi at sette okkara anlitt og at trykva han, så er vi alt dette som vi har hørt. Vi er bjerker fra nøkron, og vi er bjerker til noe fantastisk. Vi er rettvisgjørt, og vi er heilagjørt, og vi er ferdig være dordagjørt, og så videre. Veldig underfullt. Men vi får mer enn det. Og da vi leser skriftene om hva det er som vi som fylltja hånden hava finnes og få, så er det utroligt. Altså, man blir hodtidsen av det kvarja for. Det blir bare 4 sier så når vi tar at vi nå har stor en høvesprest, og vi kommer lukkner han sjående høvespresten i Gamla testamentet, og så gjør noen vi okkar høvesprest, som er Kristus, den ultimative høvespresteren, som er ferdig i jøkken himlene, Jesus som Guds, så lät jeg kunne holde fast ved gjøttingsene. Så vi har ikke høvesprest, som ikke kan ha samtjeneste ved veiklagen okkara, men ein som er frestaver i øtlån, av samme hatt som vi, tog utan synd. Lät jeg kunne tog vi dirve stå framfor det, hasade nøyrene, så vi kunne få miskunn og finne nøye til hjelp av rettere tog. Og det er som om høvendre skriver, jeg ikke er Jesus, han oppfyller disse tingene, til han vel og virkelig argumenterer for det, men mer enn til, han skiler det kom vel. Og jeg må si, og vi kan at ofte har vi bruk for det sånn, jeg vet til at han som er tjene, han som er frelst med, og han som er bjerket med, han ikke bare gjør til, men han skiler eisene med om mine støver, om mine tankar, om mine storaner, og alt det som fyller oss. Og til eisen galtande for det her i det. At Herren, Jesus, han skiler til. Og tar vi lesa i evangelien om hvordan underfotler han er, og hvordan karlagsfotler han er mot mennesken, og som Mattias Esveren, og at kanskje man distanserer seg fra oss når jeg har vært ta, og har vært ta, men det er ikke så. Hese versene og ånder viser dere nå at
det är som galtande för mig och för te här i det. Ja, vi sutt han inte, vi kunde inte samtala vi han, vi kunde inte sätta på nyer och ha en temon samma vi honom, men vi kunde be till han i lönekammaren och vi kunde söka han och han är här. Och ofta när glömmer det, vi glömmer det, men tar vi hava törva då så är han här. Och så ger han någon till som någon törvar. Och så tar han om någon och så visar han någon nöje och omsorgan och kärleka. Och till det som tar allt det här är sagt så säger hövundren hes i årene så lät jag kon stoja fram och så nämner han 4 ting här. Vi sånn hjärsta. Fotlare tror vi seg görst hon i rensa för ringa samviske och lika med 2 vid regn och vatten. Jag husker lukka at jag husker syndromet sier 4 tingene jeg nevner her. Her han börjar vi så lät jag kon stoja fram vi sånn hjärsta. Og som jeg husker syndromet jeg kan mest rett her vi kunne stoja framfor han vi sånn hjärsta. Han barst ut sier vi okon at vi kunne komma till han inn i det aller heiligste som blev bi om i morgon eller nevnt i morgon og morgonmøten heter som høvespressene bare kunne släppa ena för närm året och det var under strønkon, krøvon och etterlite och det skulle uppfylla en rikva tinkon och kunde lukka å komme inn her och så var det utdatt. Her så vidt det forhenge til skrattna og vi da frie utgång til ta aller heiligste. Vi da frie utgång til skapare heimsins. Vi da frie utgång til han som gjørst allt och han som styr ötlon och som valtar över ötlon. Det är rätteliggande utgångt. Och han säger vi kan ändå komma in här vi sånn hjärsta. Och det här är några vi är vara autentiska att göra. Vi kunde vara autentiska i för gode. Och jag må säga att mer det tidigt också länge tog heter att komma till jöknebrotet eller till realisationen att jag kan vara autentiska sanner i för gode. Jeg pjøs ikke fjalla nægga, så jeg kan ikke fjalla nægga. Vi hadde onker nevnt det her eisne, og en av vittnesborene vi har hørt etter kvalitet, vi har hørt ung og mye og eldre vittna til vi har utrolig oppbyggende oppmuntrande. Og med landa kom etter fram, at vi kunne være sånn i for honom. David han sier således når Herre, du rannsakar meg og du kjenner meg, du veist nære side og nære stande, du skiler hoksa når munner lenka ved, du har greia av hver gengel og litt, alle vei munner kjenner du gjøtla, du er en årig til at tunke munner, ta veist du til fullnar Herre. At han fra og framan fra, heldet du først meg, og du legger hånden av meg, at skilja hettar mer av underfullt, det og høgt, og det ikke mentor. David skilte det ikke, han var en med som var nekmare lyrisker og intelligenter enn jeg, han skilte det ikke, hvordan skulle vi skilja til han? Men det er så, Herren, han kjenner alt det eksterna vi okkon, og vi har den i høtten og så videre, men ikke bare til han kjenner eisen til interna. Han vet hva bor inni i okkon, og inni til her og inni mer. Det som bor djupt her inne, som det som vi gøyma for gjøtlom, og hva vi er vi bare færa til Herren, og lette det framfyr i han. Ta kan han taka til og okkon, og arbeida vi og i okkon. Vi tar han framutgjørat. Og vi får oppmuntringsna, og kanskje eisne bøye her at gjøre til. Og komme til han pura autentisk, sånn som vi det. Og etter her så vil også i Brevbrevet 4 at han er en høvesprester som kan ha samkjensle vi okkon, til at han kjenner til det som vi strujast vi, og det som fyller okkon. Og jeg har også sett at Herren kunne være på så rene ymiske matar. Skaparen kunde vara så öliga ymiska matar, men att han skulle vara händande utgåvan till och färdligt. Han som ber och bara komma till syn. Och löver och kunna komma till han. Och så är det snett här att han inskjer att vi skulle söka han via någon sann och hjärsta. Och hjärsta är till det vi brukt i Bibeln om här som känslorna och här som intellektet, här som ta innara människa och jokon här som viljen tjokon och huxan tjokon och det som kanske ligger öljan djupt allt det som borsjur han inte får fätra och akara hjärta och så ofta när jag har hört detta och det är som så att Herren inte bara reparera okon att det som ser ut att vara och jag ordan vi okon att göra det i ordan så att vi så någorlunda ut och är presentabel nej han inte att komma in till det allra innersta
og han ønsker å teka okkara hjärsta som vi ikke kan bruka til naka, og gjør okkara nytt hjärsta, en nytt natur, en nytt liv. Han teker borster og gjør nytt. Han er ikke en som reparerar og fixar. Og eisen her vi at hva det som vi skulle gjøre honom, let okkon gjøre honom, hese tingsene. Han sier i Marskos 12, og du skal elska Herren godtøyn av ødlån hjertatøynon, og så legger han træt av alle saltøyne, av ødlån hoatøynon, og alle styrketøyne. Da vi kommer til hans herre, vi kommer vi ødlån tøy som vi formåa og orska og kunne og klare. Og gjøre honom alt til. Og at det er kvui, og til grunderleg lagt fram en undan i brevbrand, og han hever gjørst alt, kan man säga. Og så kommer man til det neste her, og fotlare troar visso. Og som jeg husker om jeg kan merke til at vi kunne komme til hans her, og fotlare troar visso. Det er eisende bæg en framutgjørater og en oppmuntran. Og som eisende Mattias sier til vi at det er kanskje som hever vært et av mest personliga strøyer som er dette her vi troar vissene, kan man säga. Og selv jeg oppvaksen og i andalien omkvarve og har hørt søvnar om Jesus og har vi nok så einfalt aldri selv til måte tog og tro tog. Men allikevel så virker det som om at det ligger okkurst og man skal liksom hava vottan om at det passar som man tror. Ofta när får vi tryggvande skåd och skäckvandra, vi tryggvar bara ankron, vi är blåögt och naiv. Men mina rönter säger något helt annat, att det tryggvande är ju ofta omhuxen och här var torr först vi har sett allt annat, utan att det är 100% säkert att det är rätt. Och tar det så underfullt att Herren han ger och säger tror vissna, hvis vi inte till. Och det kan så ju imest ut. Vi tar det sista sunnet det där världens Paulus nämnde detta här vi tror värjo här som man för in och hickar på kan det passa rent visendaliga, rent sövliga, kan det här passa så som vi upplever människor i byggsam på och Sverige ja, det kunde vi. Själv alltid att Herren han döjer över och vi skär präck på en läs men av visa till att det så som det ständer i skriftene. Vi har åteljande profetier i Bibeln som skriver i Arden hendingen hänt och så händer hendingen och präckva till att han som skriver Bibeln han är utanför tog och rum och sted. Och så vidare. Men jag själv om att säga att det som kanske har gjort mig störst troarvisse till det personliga förnar att Herren har arbetat och i mer. Ta han över präckva sig att hans har lyfter till halta. Och jag har aldrig nämnt några förna för men det är över 5000 lyfter i Bibeln till och tryggvande till tog som känner Herren här har han givet jag vet inte om det talt ett det är ju 5000 lyfter som man ger och och min erfarenhet är att helt det öll så läsnar som han säger att han ger till. Det är vi att han ska lofta och han ska hålla om och han ska ta sig av och han ska ge och allt det som man törvar och så vidare. Så vi får allt det som man törvar för att kunna stå ut och vad heter här så troar stiger kan man säga att sätta och allt av han. Och han brukar sin resten kan man säga av Hebreerbrevet att to som är så trunna och i kapitel 11 så lägger han ut vi att säga trygg till fotvissa om det som vånar ver samförgång till som inte sast. Det är absolut inte en blind vån om jag vet att jag hoppas att detta här helter som är tryggve men till verkligen så när vi kunde ha fotla troarvis. Och hvis anker inne här inte följer till att vi kommer till fotla troarvisse så halt jag att vi här så läser vi att det kunde vi. Vi kunde stå framför han. Vi sa någon hjärsta och vi fotlar det troarvis. Och söker Herren om att få det här och trycker vi att han ger och till gärna som och törvar och bruk för det. Och det nästa som han nämner det är att det här vi görs då nu rensa er från ringare samvisk. Och det är också störst att det är vi där vi mynt att vi synd i morgon att synd är något som skiljer oss från god och vi kunde inte komma till hans här att det är något som är mittel och han. Men han önskar att frälsa oss, han önskar att bjärga oss, han önskar att rättvisgöra oss, han önskar att rejsa oss upp efter
og skifta til deg om vi til livande. Og han ønsker eisen å rense oss fra ringere samvisk. Hvordan jeg var religioner i kristne heimen om? Her som man konstant gonger ved ringere samvisk. Sikkert atler, jeg vet ikke. Men vi får heter at vi kunne komme til hans herre utan ringa samvisk. Og det året som vi leser til dem som Johannes er brevet 1:9 hissa einfalde uppskrifterna kan man säga, det dagliga uppskrifterna på att hålla sig kan man säga nära att honom och således när vi kunde hitcha Herren i egna och här ständigt således när jotta vi synder okara vi gänga vid okara synder han trofaster och rättviser så han fyrtjör och syndna och rensar och från alla orättvis. Är det så att vi skulle konstant gänga och jotta synder hvis inte så vi inte frälst? Nej. Det är mer till att vi är rött i för gode. Jotta vi synder okara han trofaster och rättviser. Han hever fyrtjur och alla synderna, tar han döja krossen och tar ju tog emot honom och sätter okra alleda han, tar döjan för okra synder i tatøy och nutøy och i framtøy. Och det är gärna vi och kunna vida till att det morgon tar i vakna. Ta vakna i sådana snar att det är rättvisgjörter oansett vad det händer. Ta i det gäva och en uiblåster och en hot till att söka han och leva för han och tjäna honom som hövundren av Hebreabrevnen eisen røyna lägga denta her. Lät dem ikke fære atter til noe annet, eller borste fra tøy. Nei, lät dem liv i tøy, og njóta til at vi er fullkomligane frelst. Og han mynden som han brukar her, er her ved at høvdspresteren får inn, og så sletter han blå av, og det er en rensan i tøy. Men som han sier i ærestane, så er det bare en løde rensan. Sjående, er ikke rensan og i blå i bokken, men til en mynd på at blå Kristus er som renser okken. Og er det såleis når vi er nekven her i det, og at onker ikke kjenner Herren, så er det å få til tingene avgreit, vente der til hans herre. Du kan gjøre det her som du sitter, eller gjøre deg inn, vente der til han og si, Herre, jeg vil ikke være tøyen. Og det er det største som vi kunne oppleve å være her. Først så gjør jeg det tankeeksperimentet, hvordan jeg det være hvis jeg ikke kjente Herren. Hvis jeg ikke var tryggvande, hvis jeg ikke eies i lyftene, som vi tar i skriftene, hvis jeg ikke levde til dette livet, jeg vet ikke hva det skulle gjøre av meg selv. Tog jeg til grunderleg under å kunne, og minne vi hava, ta gåa livet til å vite til at Herren han elsker oss, og han ønsker å være sammen med oss. Og det siste som han nevner her, til det vi liker om noen i två er vi regn og vattnet, at det her vatten hever stor myndelig tøytning i bjøkken alle bøyplene og eisen for jøtene. Og kanskje viser han til der rensene som er prestene skulle bjøkken og andre for inn i det aller heilige sted. Det er øyelig streng krøv, og det er vaske av seg konstant, og så kunne det føre inn. Men vi prøver oss ikke til det. Vi er jo renset. Vi så det at i fått tvotten noen tja lærsvennen, at Jesus vasket der og føttene, det blir jo sin ytla vi. Men så sier Jesus, jeg skal gjøre det her, du må konstant renses om føttene, og Peter sier, men renses med som alle kroppen, da pjøs du ikke, sier han, du erst regner. Jeg vet, det er ultimativt renseie, men at det er som Johannes brev i 1:9, at gjøtta synder okra, så når vi kommer atter til han, tar vi drakna fra. Og så sier han noen ting at svært her, let i okkon, her som har lukket som til et sort herrop til hese følelsene som mistmåte kanskje, og har ho at fære borste fra, eller ho fære atter til det som det kommer fra. Her sier nei, let i okkon, og så stod jeg fram ved sånne hjärsta, fotlære troarvise, gjørstående renser fra ringa samvenske, og lika med två ved regn og vattnet, let i okkon, halda avvitsligende fast ved gjøtting, vånar okkara. Let okkon halda fast vid det som vi tar tro, det som vi tryggva, og ta vånarna som vi eia. Kvoi, tog han trofaster som gav lyfte, og let okkon djeva gata kvar etter øron, så vi få hvert anna brenne i karlaka og i gåon verskon. Og ikkje djeva på at det kommer saman kvar vi annan, således som sier ikke sommon,
men amena hver annan, og det er så mye mer som du suttja at det er narskast. Men de vet at det byrjar i Jesus og det endar i honom. Vi bojar etter han skal komme atter. Og her i middelen så teker han seg av ötlun. Så lät jag okkon, sier han til disse folkene som var og medaljer tronkon koron. Og vi leser om tryggvande i det som hovast ätsökt og medaljer torfører omstøver, her som det vil være fångsleie, og ut i hust og enta drypen, enta i det, 2025. Her til halda fast vi hetta som det tryggva, tog at jeg vita at det er rett, og det er satt, og det er ratta. Og det skulle jeg eisen gjøre okkon, kan man säga. Og vi blåster til at halda fast vid sin ting, noen som han minner okkon nå. Og vi har haft en ungdomsstøvne nå, her som nek unger kom sammen, og vi er i beskriftene om trofeste, og her som vi da vil hodtidgjene av, hvordan Herren er trofaster. Vi sutja du gjør skriften her, hvordan Herren er trofaster vi lyfter søgnen, og vi følger søgnen og så videre. Og han fortsetter til trofast inn i okkara ekna liv, og vi da hørt fra eldre som har vittnet hvordan Herren hever trofaster alt livet, og er samfunnet om at han er trofaster alla veien, kan man säga, gjøkken hetta livet. Og det er oppmuntrande at vita til, og det er godt å vita til. Og så er det okkara responser, hvordan er okkara responser i fyrtøy? Lad de okkom være trofast og halda av, at liva fyrir han, og at tjena honom. Og jeg husker jeg leser etter verset til enda som eisen er i Hebreabrand 13:6. Nå vil det en bland av skjære her av ungen og vaksne og eldre, hvis vi må tårja sier det så løsner. Disse versene som ofte er ved lesen her i salen, og minst velleier tikkere, som er å tale årgods til tikkere, aktig etter hvordan det er enda av løsut, og etterfyllt så trygg tarra. Og takk for til unge som har virkelig en knokklet av vikskiftet, tid som har kjipa 4, tid som har vært en parster av det, til er nekv for nekv til nevna. Bare nevna forståttlegger til, takk eit døme ur rikvene, at jeg for heim henne sent frutja kvöld, alt er det til man skal snakka til sista mann, ravstrav. Og leia kvölde, at jeg gynge til unge vi gummi hans hund, for det vaska ves og sånt, og sier flott ass. Jeg vet ikke, vi var så røsk da vi var her, var vet? Kanskje ikke akkurat ves kom der, men. Gås jo i trofest, kan man säga, eller til vi at det ikke bare er år, men at det manifesterer seg i jokken. Og til samkomna som jeg har gynt jo i nå, eller så Arne, takk for det tid som er her, og har vært her, framan undan med, nekk langere enn jeg har livet, og mine velleier er her, og til at de som vita til, men det er dit, til dere firmen fyrir med, og fyrir okkon ånder, tusen takk fyrir til, og tykkara, kan man säga, vittnesbord og tykkara løyve, som har en sikna okkon, og hjelp okkon å være trofast, og halda av, kvitt og vi tar alle årsøk til at Johanne vil være omedelig trofaster i måte okkon som trykva. Herre, vi takkar deg fyrir. Vi takkar deg fyrir til år, vi takkar deg fyrir vi tar til okkara mor og malika i fjær, kunne lesa og fordjup okkon til år i fjær. Vi takkar deg fyrir tar anmenningar og tar oppmuntringar som vi lesa ut i Norge. Takk fyrir at du innrett alt så medelig underfullt, hvordan du gjør okkon årsøk til at trykva til her, hvordan du gjør okkon årsøk til at fylkja til her, og du gjør okkon årsøk til at tjena til her i fjær. Hjelp okkon som her er om at gjør okkon til tøyn, og gjør okkon av nukkjon at livet fyrir til her i fjær. Takk fyrir til trofeste, og måter tøyn og fylkje, og måter heser samkomme, og måter okkon som er her i fjær. Takk fyrir at du kanst ikke annet enn være trofast. Og til størst at hugsa seg hva fjær. Hjelp til okkon at være trofast mot tær. Vi takkar deg for det som er tala, det som er sunnje, det som er kommet fram. Hetta vikeskiftet hva fjær, og ber de om at de må forplanta seg i gjørsten og at de må unge hva fjær, og at vi må få et atterlig som gjør seg at tjena og liva for det hva fjær. Hjelp til okkon at være om de unge og hver annan. Hjelp til okkon at få hver annan å brenne i karlaga og komma sammen hva fjær som du ikke skulle gjøre hva fjær. Oppmuntra hver annan. Vi takkar deg for alt. Lett alt tunne hente be om at du må sikna møte i kvöld som er det siste hva fjær og
Og vikna og tøyna som kommer, lett jeg alltid tøyna hender, be det tøyna skickning, tøyna navn, amen. Ja, jeg halte det passande at vi takka en sørsta sang, Større til trofeste, og vi færa ned rundt og her bøtten gjør også. Nu Kauri ikke samlet mitt noen, teier og teier til å klare vel hendan sangen, men jeg vil sju at vi som etter og klarer vel at stemme og i Større til trofest. Takk for i dag, og vi sørges at klokken 6. Till det var kunna resa till.